10 april i år så la jag på Biltemas spray som heter Direkt på rost på den här, där jag har svetsat. Och som ni ser så använder jag först en stålborste och därefter på med lite sån här spray. Och resultatet kan ni se här. Den har legat ute hela sommaren, den här plogen. Det börjar komma lite rost, men ganska bra måste jag faktiskt säga att jag tycker att det fungerar. När jag gjorde den här förra året var det den här främre monteringsdelen som jag koncentrerade mig på. Men jag fick aldrig riktigt till den här låsningen för vinkeln. Jag bara kapade ur en liten metallbit och så stoppade i det här. Men det där var inget bra, för att den här, den ramlade ur och man måste hoppa ur av fyrhjulingen när man ska justera och sådär. Så det jag ska göra nu är, jag ska montera en vinsch istället som vrider den här snöplogen åt sidorna. Så då kan jag sitta på fyrhjulingen och hissa upp och ner och även vrida den här plogen. Och jag kan se att jag har ganska mycket visningar på när jag byggde just den här delen. Så det är lite kul. Man märker verkligen att visningar är säsongsberoende. Så nu är det dags för plogning. Och då börjar folk titta på den här typen av videos. Så jag tänkte att det är lika bra att göra en liten uppföljare med det här systemet för att vrida.